Tjenare gott folk. Den här brassan här, den här farliga mannen här i alla fall. Vi ska prata lite om fysik, utseende, doping, steroider, kroppsfixering och sådär va. Och jag tänkte jag ge mig själv som exempel för att jag har fått höra ganska många gånger i mitt liv att du har väl tagit doping eller ja. Etc. Olika frågor och sådär va. Varningar till och med va. Du, passar det. Vet att de testar det va. Ja. Men. När jag var typ 20, 21 tror jag någon gång. Då började min utveckling avta lite. Stagnera. Jag fick andra intressen också då. Men. Alla som har styrketräna seriöst. Rent naturligt sådär. Vet jag att det går väldigt bra i början när man lär sig de här nya övningarna och vänjer kroppen vid de här typerna av belastningarna. Men det är inte heller så sant. Det borde inte vara liksom gigantisk eller en bautastor person. Det är inte bra för organen och sånt där va. Och det är ingen naturlig tillstånd att vara i. Så jag insåg det då typ i 2021 någon gång att jag kommer aldrig nå upp till de här idealen som jag kollar på va. Och då dog mitt träningsintresse lite. Men jag har tränat. Ja, över åren alltså. Längst upp var det 2 år tror jag. Det går alltid fort att komma tillbaka. Och har du liksom tränat in det här rena mindsetet. Att anstränga sig liksom. Att optimera, att förbättra. Att ja, sträva va. Då är du snabbt tillbaka där du var kan man säga. Och jag valde då, eller bestämde mig för att okej, jag kommer inte komma upp dit till de nivåerna, men jag har lite talang liksom, det märkte jag. Jag fick komplimanger liksom. Så jag tänkte att om jag kör på, då kan jag vara ett bra exempel liksom för hur långt kan man nå? Och hur bra kan man göra ifrån sig va? Även om man har andra jobb och intressen och sånt där. Så det blev min motivation då. Jag vill inte bli störst, bäst och sådär. Eller stå på scen i string. Men idag så är jag lite glad när jag tänkte på det här. Att i 35 års ålder nu så kan jag vara ett exempel liksom för ungdomar och andra. Att det här går att uppnå om du arbetar. Och det är rätt dåligt ljus här. Alltså jag har ju ingen el, jag har inga lampor så. Men... jag tror ni kan ju se konturer i alla fall liksom. Ja, jättetråkigt ljus här. Den ser man lite bättre. Ja, jag vet inte vad jag skulle visa där. Men... så, ni som är intresserade av att börja träna sådär va. Speciellt om ni är unga, ni har toppen år. Ni har hormonproduktionen och allting, det är i full fart va? Men det är aldrig för sent att börja heller. Det kan ta lite längre tid att vänja in kroppen vid allting och sådär va, men det finns så oändligt mycket fördelar. Dina ben blir starkare, alltså du får en utvecklad motorik, du vet hur du använder kroppen. Balanssinnen, alla små balansmuskler i fötter och tår och allt sånt där va. En jävla fördel. Så, även om du inte vill bli störst, bäst och vackrast och stå på scen i string och allt sånt där va. Filma dig själv varje dag och gå på såna här moderna gym med tights och flashande ljus och ja, så hög musik som man knappt kan tänka va. Kom igen och arbeta lite va. Alltså, du har så mycket att tjäna på det. Och, ja, det brukar ju vara tvärtom men... de gånger jag varit på krogen liksom, eller ute i liv så där, speciellt när jag var yngre då, så alltså tjejer tafsade på mig. De kunde komma fram och känna på mig liksom och ja, på ett sånt sätt som i omvända roller hade varit. Så det finns mycket fördelar, alltså man behöver inte ligga på en bänk och bänkpressa eller göra de här konstiga optimerade tävlingsövningarna som några killar kommer på för att de
desperat måste ha en ranking, va? Och desperat måste ha strikta regler och desperat liksom, ja, utföra det här då. Men träna för att ha kul, träna för att göra dig själv bättre. Träna för att kunna springa ifrån obehagliga typer. Träna på att klättra upp över saker, hoppa högt, alltså lyfta, bära, allt sånt där är bra, va? Men de här moderna gymmen handlar väldigt mycket om att bara stå i rätt ljus och rätt speglar och sådär, va. Så fokusera. Tänk på vad det är du ska göra. Vad ska du åstadkomma? De här andra typerna som är här, alltså, ni har ju gemensamma saker. Liksom. Ni kan ju prata om saker och definitivt ha kul och sådär, va. Men ska du gå långt? Då ska du inte sitta och fastna i en maskin med en telefon. Sitta och prata med människor liksom. Och det är därför jag tränar hemma helst. För att folk skulle bli rädda för mig om de såg mig träna. Hur som helst. Är du ung? Syn mig på att träna sådär, va? Sätt igång. Det räcker med armhävningar, chins, allt sånt där liksom, va? Du behöver inte gå in på ett gym och lära dig strikt perfekt form. Lyssna på någon, ja, som ska bestämma över dig, va? Alltså, var kreativ, var nyfiken. Mät resultatet lite i alla fall, va, så. Och få användning för det. Alltså, jag går aldrig två vänder från affären till bilen. Jag tar alla kassar, oavsett. Jag kan, alltså, jag flyttar själv. Jag flyttar nästan alltid själv. Jag tar soffor själv. Uppför trappor. Alltså, och man behöver ingen doping för allt sånt här, va. Man behöver ingen doping för att tävla och träna och kul. Och då har ni fel förebilder, skulle jag säga. De typer av förebilder jag hade när jag var tonåring, liksom. Det som fick mig att, ja, överväga liksom att ta steget där för att få stå i string på scen. Jag är glad över det idag liksom. Jag har gjort massa annat som varit bra, som jag har med mig. Inga hälsoproblem från nu. Ja. I alla fall. Jag hoppas att det är en okej fysik liksom. Jag kommer ju inte komma upp till världseliten, va, men sen så är det kul för alla har olika fördelar, va. Jag har ju armar. Alltså, jag började knappt träna dem någon gång. De växte av allt det andra liksom. Jag har också bra rygg. Det är svårt att visa här då kanske. Ja, lite kan man se. Jag har, ja, på några sätt en bra hand. Alltså, handen och handryggen, handflatan och sånt där är stort. Fingrarna är tjocka, men fingrarna är relativt korta. Så det finns jättemycket kul liksom att tänka på, att anpassa, lära sig själv. Alltså, att faktiskt förstå, vad kan min kropp klara av? Det är många som lever hela sina liv utan att utforska det liksom. Vad tror ni de här kontorsrotterna liksom, högst upp i Stockholm eller någon annan storstad, som sitter i en stol ihopsjunken och så kanske de, ja, kastar dart eller något, va? Curling. Hur bra är de på att försvara sig, tror ni? Kommer det tre personer ska ha din plånbok? Vad ska en sån typ göra som har axlarna här nere och knappt kan stå liksom? Jag har nog liksom tagit mig ur flera situationer. Bara för att jag inte är rädd. För att jag pratar, agerar och avläser situationen snabbt. Jag håller ju omringad av 20 pers i natten. Visst, de var lite yngre än mig så, men de var väldigt sugna på att inse någonting, va. Men jag vet att jag springer ifrån dem om jag vill det. Jag vet att jag rusar emot några stycken av dem och får dem att flyga i backen och sen springer jag vidare. Så jag behöver inte vara rädd. Och det gör att jag kan liksom, ja, jag kan ta kommando över den här gruppen liksom och gå därifrån då med nya vänner. Jag blev hotad och blev nedslagen på centralstationen, vänta på tåg, va. Det var någon full afrikan som var övertygad om att jag var
rasist. Vi skulle slåss då. Men eftersom inte jag blev rädd för honom då så ville han bli min vän till slut. Alltså, jag fattade ju direkt att den här alkoholiserade mannen, även om han var mycket större än mig liksom, så äldre. Bara på hans doft eller lukt, den här alkohollukten, så förstår jag att jag behöver egentligen bara sparka han på smalben så flyger han omkull och sen så ligger han där ett tag liksom. Ja, sätt igång och träna, gott folk. Ni behöver inte ha doping, ni behöver inte ha steroider. Alltså, jag ska visa vad jag klarar av längre fram också. Men det här är bara lite för att tona ner den kroppsfixeringen. Alltså, så här ser jag ut i solljus. Jag behöver inte se ut på något annat sätt. Jag tror inte att om jag ser ut på något annat sätt så kommer jag bli bättre i armbrytning liksom. Ja visst, om jag måste gå upp i vikt och sådär va. Men fokusera på rätt saker va. Bli bra. Bli bra på något som är användbart. Bli bra på något som du har användning av i framtiden. Gör något som inte halverar ditt liv. Alltså, tror ni att det är en stor ära att leva till 40 och dö av doping för att man har stått på ett gym och lyft metallskivor? Är det ära då? Bli fotograferad och se och sådär. Alltså vad fan, samla ihop kompisarna och bygg hus istället eller något va? Filma det. Ja. Vad ska jag säga mer? Alltså jag är sugen på att komma igång. Men den här jävla skiten som jag hamnade och varit med om. Jag kommer inte kunna släppa det så det måste redas ut helt enkelt. Men jag är starkare i händer och underarmar så att det ska bli kul att mäta sig.